också i de andra. Den heliga kyrkan har mottagit vad den är från Jesus Kristus, och den har plikten, privilegiet, uppdraget att förmedla detta i tid och tid, i ur och skur, i med och motvind. Dess identitet är dynamisk. Den har sina uppgångs- och nedgångsperioder under historien, men den förvandlas inte till något annat, någon annan, precis som jag är jag och du är du, under loppet av ett kanske långt liv, så är kyrkan en och densamma. När den är sig själv, då når den ut. När den inte längre vet vem den är, då blir den marginaliserad. Det som gäller treenigheten och personligt umgänge har sin giltighet, tror jag, också i umgänget mellan de kristna som församlingar, samfund, traditioner. Vi finner aldrig enheten genom att sudda ut allt det som skiljer oss från de andra. Att sträva efter någon imaginär minsta gemensam nämnare som vi tror ska kunna accepteras av alla. Soppan blir inte smakligare om man utesluter varje krydda som någon kan tänkas vara allergisk mot. Vi finner paradoxalt nog den kristna enheten bara om alla är sanna mot sitt autentiska arv, det som Gud har låtit dem erfara som gemenskap, som enskilda under loppet av en historia. I den meningen ska vi vara jagstarka, inte skämmas för det som vi i vår familj bevisligen har fått ta emot och fått ge. Det som ger och har gett människor kraft att leva ett Kristusliv. Erfarenheterna av Guds väldiga arv i det förflutna och i nuet. Vi måste erkänna, våga bekänna mångt och mycket. Och som katoliker har vi störst anledning till detta. Varit med längst, och vem kan glömma den åldrade och skröplige Johannes Paulus den andre när han sticker in en bön om förlåtelse för försyndelserna mot judarna. Gör det i klagomuren i Jerusalem jubelåret 2000. Men att gå båtens väg, det är inte detsamma som att kräva stoftet. Det är att gå vidare tillsammans. När vi är bekänt kan vi förlåta, bli förlåtna, sträcka på oss för att se hur vi tillsammans kan gå vidare. Med vad? Hur kan vi berika varandra? Lyssna en gång på Jesu sista ord.
dött för alla och inte har vår högsta.